it's life for me. We pillage, we plunder, we rifle and loot. Drink up, me hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. I don't Drink up, me hearties, yo ho. Yo ho, yo ho. What's life? Nej, jag fick just through up then. Pröva en. Ja, vad slapp. Åh, här är träd det. Så look. Aren't you missing me, something? Aren't you missing in something? Skyblock. Fäble sucre, ja. Det är några sucre. Ja, det är nu. Yes, what the there? Ja, jag kan bli lever det där. Ja. Det var det. What? What do you mean about that? Kuja var det där oj som glass. We should judge. Glasses. Stum. Oops. Vi dodgat här. Thank you, Captain. Gosh. Ja, men nu är det bara ett steg här som kan frista. Så satt den här. Oh ja. Oh ja. Jag spör en tur här sapling, köra när. Do it. Och hvis du vill fylla det sista, inte gör det att Så det då. ja. Men jag huskar bara om man ställer en torch här på en. Nej, så att det inte. Just. Men kanske tar jag för några sucre till att köra på en då. Nej, Levi! Nej, kom efter. Kom efter. Nej. Brännas. Nej. Gå och känna kvätt där. Då var det här för Inte. Du Simon. What the hell? Cos'è? Hey. Wait, Raja. Ja. Okay. Jag vet, du måste lägga allt för dig. Fuck you. Nej, jag har det över. I should have left it. Oh, de var. Oh, ska... Crikey! Get the loot! Låt the kraken. Yes! Bones! Medicine! Okej, ett bergist vid ett koppen. Esper. Jag brukar få medicin. Esper, tacka till er med en bergist vid ett koppen. Medicin. It's gonna be nasty! Gonna be nasty. Ah, jag är så vitt och känner. Jag brukar string till att göra ont. Levi ligger sjuk. Det är helt att vi finkar med medicin. Wow. Levi! Vi kommer björka mig. Levi! Vad man soppa. Hej! Ah, En hatta som är lite fruskig. what? Nam. Ah! Okay. Esper, ball meal. Thank you, little guy. Stupid idiot. Jag kanske... Wait. Esper. What? Kan det här spä? Nej, du ska kväda gräset så vi kommer få ball meal. No. We have a trade on board. Färger lösas bäst. Hette gör det nedla. För det heter. Nej. Oh, hey, new guy. Yeah! Whoa. Yeah. We talked to the head. Bigga! Jag Why? måste här till Ja. Den orkar spårningen är... Vad ska... Jag ska inte lägga ut för att göra det.
What? Oh, wow, hva er det? Wow. Whoa! Hey! Hey! What? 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 No, nu för... Oh, What? you can do what you gonna do when they come for you. Bad boys. What you gonna do? What you gonna You can do what you gonna do when they come for you. Vi tar just att vi lägger det här till, inte sant? Titt? Jo, ja, det vi bara äta. Yeah. Alright. Okay. Come to the carbon of the boat. Grand flying German. Yeah. Wait. Så när en kista kom det. Come on, Tish. Come to the lair and let's eat with fry. Nom. Det tar väg som manglar ett stål. Så jag ska inte vara där. Shit. Jag ska stanna uppe. Det är så bäst. Okay. Han får det. Yeah. Så. Vidare att det yay! Skyblock. Intro, yeah. Yo ho, no wait, kaffe sangpröva till intro. Brukar det lägga så? Yo ho. Wait, det får vara jävligt awkward då, bara för att Brukar det lägga så? What? Alltså så. Yo ho, I've heard that from me. Woo! Okay. Och kör musen till mash. What's Typ. going on? Nej, jag är nog gå för. Ja, jag får finna listan. Är samla cobblestone så vi kan göra mob plattform större. Hej, vad ska ni huxa om? Ja, du trycksa. Göra en plattform till Journey. Och så gör den en omatrad plattform uppåt långt ner här som där detta nio och så dodgar det. Så får man experience. That's brilliant! Som vi totally får ha bruk för. Ja. Okej, anker för gång till en budgetor. Det lockar. Så jag också säger att antal taggar vid vattnet och långt ner det. Det är bara big upprätt. Ett budget upp det. Ska jag bara börja pitcha upp det? Ja. Ja. Hur längt ska jag ta till för att dodga? 24 halvt, ja. Minns. Okej, nå så är det ju inte någon enkel punkt. Men Jag kan vara testa mig. nej, det är vi ansätter. Är det wheat farm? Vet jag brukar en wheat farm. Yeah, we river wheat. Jag kan tjej för ett mushroom build up that. Jag tittar här till vår bruk för gräs nu. Ja, vi skulle göra wheat farm. Vi ska få gräs fram. Seeds. Ja, men alltså. Oh wait, I have a seed. Yeah, I see that one. Ja. I just noticed. Jag kan då ge. Jag måste ha mer cobblestone. You guy? Cobblestone! Cobblestone! Thank you. Thank you. Thank you, stone. Thank you. Ja, det är bra. Jag får kanske bruk för vatten. Nej, var ska jag kan väl testa mig. Hur snäckt Louis görs det då? Oh wait, det är för ett allt. Ska hälsa fullt. Men det är 2 rotten flesh. Ska nog till att få fullt. Nog till medicin. Ja, men det där, vi ser bitch upp att jag ska komma om annat det måste jag. Jag kommer ju vänna spanna vatten och köra ner det. Gå så var det nog man gör till gas. Okej. Så jag bitch Där. vad ska jag nice det här var. Tvär nyaste restnar, långt. Tvär rest. Vi slut. Alright, så är det cobblestone. There we Thank go. you. Kan jag eka målt?
Jag har ett par punkter på allt också. Tror jag. Så hur ska vi få ut? Det var ett kommer. Alltså. Right. Nej, FRB plattformen. Men Levi, vi tar spruk för oss gärna. Skulle jag... Säljer käsmarna. Okej. Hvis du skulle inte rätta så är allt okej. What? Ja. Okej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nej. Ja. Kan vi få in the cobble? Ja, du kan ta allt det nyaste. Ja, jag får från New Guy. Ja. Jo. It's a bit of a new guy. As we know, he's the new guy we know. Nu var det skulle komma in så... But we know that this guy is new. Så... Work Mexican work. Du snacka! Wow! Jag datt ner mot där. Ja, jag tar ju i vattnet. Det. Saved! Jag sitter och haltar skräcker upp. I'm coming to save you, man. Hesbjörn! Hicka i vattnet! Flotta ner! Nej, inte vatten. Nej, hicka i vattnet! Alltså, testa flotta ner. Ja, jag ser inte det, så är vi uppe. Jag måste dö. Oh, that's so dead. Det är så inte passar med att komma här. Save me, bro! Jag kan ju det som är något då. Leif, du är där. Gosse helvete kom ut. Just play. We like to have fun around here. Jag tror jag släppa av Abel nu. Yay! Så kväll skulle jag göra sån här. Kära monster stötta ner det. Borde vi störst det jag äntan och ja, vad där. Nu är det just det. Apparently. New guy, Mara cobble. Gobble. Bring me those pebbles. Pebble stove. Pebble. No! Vad ni? I save you! Okej, vad ska jag ta i vattnet? Edvard skulle Hey, new guy. Free drink apparently, så. Åh, jag menar inte just det där. Du som är så för bucket. So much responsibility. I can't take it. Alright, så this. Kommer rotten flesh. Wait. Kan jag komma häkt ner ifrån? Slice. Levi. Ha? Och queer kost häkt och gräs. Lols? Oj, tänka. Gräs. Ser ut som att gräs får väcka det. Men jag tänkte inte vita. Levi, du lägger allt. Yeah, you ruin everything. Well, suck my square. Vi snackar balls. hotell svamp nu så... What? Så är dinner served. What? Yay! Ja, det får Mara cobble så vi inte missar att svampa ner. Jag tror. Jag är fine for a new guy. He's all good.